Nu har resan tagit oss till en och en av våra härliga kunder och nu befinner vi oss på Flickorna Lundgren på Skäret. En riktigt, riktigt anrikt ställe som jag tänkte att Gunilla ska få berätta lite mer om. Så häng med in så får hon berätta för oss. Haka på! Gunilla, har du tid? Hej Magnus, ja det har jag. Hallå! Hej! Hej. Är det bra? Det är bra, ja. Det är bra. Vad kul att vi får lov att komma hit och hälsa på er. Ja. Fantastiskt. Ja. Härligt väder, skönt i luften. Flickorna Lundgren, hur började detta? Du, det här är ju ett gammalt ställe. Det började redan 1938. Och det var 7 systrar som öppnade detta stället. De var duktiga på att baka och väva och koka kaffe. Mm. Så de tänkte att nej, vi ska skapa en sommarstuga för folket som bor här runt omkring. Och jobbade hårt på somrarna och jobbade upp en bra business här, kan man säga. Och sen, kungen har varit här, eller? Och kungen kom ju hit då. Det var ju det som hände här på 50-talet. Att Gustav den sjätte Adolf kom ju hit ifrån sitt sommarresidens på Sofiero. Och besökte Flickorna Lundgren varenda sommar. Satt alltid på samma bord på baksidan. Och åt det här berömda vaniljhjärtat som vi är väldigt berömda för. Och då var ju lyckan gjord. Så mycket folk efter det. Fantastiskt. Och jag vet ju också, du har ett litet tips också vad man kan dricka till vaniljhjärtat. Ja, vi gör ju allting själva här. Jag måste faktiskt också bara berätta att vi har ett bageri här uppe. Så alla kakor bakas här uppe från grunden och det gamla fina recept. Och sen gör vi ju vår egen saft. Riktigt god saft. Vilken är din favorit av safterna? Jordgubbsaft, självklart. Du bjuder på ett glas jordgubbsaft? Jajamensan. Ska vi ta ett? Ja, det gör vi. Snyggt. Ja. Tjena. Hej, titta här. Kommer jag med kungens hjärta. Snyggt. Skånering. Och så vår saft. Där har vi saften. Varsågod, Magnus. Ja, du, jag testar. Ja. Det gjorde bra. Och det var där vaniljhjärtat att kungen alltid kommer att käka. Kungens vaniljhjärta. Vi bakar väldigt många vaniljhjärta här. Varje år. Ja. Blir jag prins nu då? Ja, ja, du är ju alltid prins du, Magnus. Sträcka på mig lite. Ja. Tack så jättemycket. Ja, vad roligt att du kom hit. Jättemysigt att ha dig på besök. Aha. Ja. Oh, supergott. Är det ju. Tack för detta. Varsågod. Jag hoppas att ni uppskattar detta lika mycket som jag gjorde och att ni nu blir sugna på att ta hit. Och varför inte kanske sitta vid detta bordet som kungen gjorde och käka ett vaniljhjärta, dricka lite jordgubbsaft och lite kaffe. Och framförallt glöm inte, VIP Carepa, vi har ju allt förutom semesterstängt. Ha det gott!